Hej och välkomna till Tallinn och sista utflykten på denna resa går till ett liten stad som heter Rumny. Och vad ska vi göra där? Tanken är att vi ska besöka ett gammalt sovjetiskt fängelse. Som jag har fått tips om från en irländare faktiskt. Så, hallå Dylan. Om du kollar på detta, du fattar nog inte vad jag pratar om, men ja. Så då kör vi Romo, en dag i Romo. Ja, häng med. Nu är vi på Frihetstorget i Tallinn som sagt. Och vi ska till busstationen först, eller busshållplatsen. Jag tar en buss som är 146 och vi ska åka en timme söder i Estland. Det blir bra. Häng med! Nu har jag tagit mig till det här fängelseområdet, men jag har inte kommit in i fängelset. Nu är vi utanför fängelset i något, jag vet inte vad man ska kalla det. Det finns ett café här borta vid det där vattenaktivitet. Så kan man spela så här, frisbeegolf här också. Mycket. Ja, men vi går väl till fängelset sen. Det är väl till höjdpunkten. Kostar 13 euro. Då ska jag få en audioguide också. Jag vet inte. Väldigt slummigt ställe. Ja. Ska man dyka här också, om man vill. Det är ju så också det här paddy. Dyka här då. Se här. Jag tror det är det huset som ligger i vattnet som är populärt att dyka på. Så kan man hyras upp. Jag tänkte inte att det skulle vara sånt här bra väder, så jag tog ju på mig jeans och grejer. Jag trodde bara jag skulle gå till ett fängelse. Ja, men. Sånt är livet. Bakom det höga staketet till höger brukade det bo normalt 1500 fångar.
De vistades inte i separata celler som man brukar göra idag, utan istället i stora baracker. Sådana gemensamma. Sov vi i stövlar ibland. Glasfönster monterades här först efter återställandet av Estlands självständighet. Nu har vi tagit oss igenom det här fängelset och nu tänkte jag att jag ska gå och köpa mig något att dricka. En cola förhoppningsvis. Ska vi se. Det finns en litet café här som ska ha en cola eller en öl. Vi får se. Cola blir det väl. Probably, I don't know, 10 or... Hello. Hi. Anything else? Oh, it's okay. Thank you. It's 3 years. Thank you. Do you need a receipt? No, I can throw it away. Thank you. So, ska vi kolla se då? Sista beachdagen helt enkelt. Ja, vad gött. Ja, då är det slut på den här dagen i Rönnu. Och jag har slukat min Coca-Cola. Jag blev lite, ja. Blev lite en fängelsedag. Lite beachhäng. Cola-häng. Vad gör vi nu då? Nu gör vi inte så mycket va? Nu tycker jag vi avslutar den här videon. Så taggar vi Sverige
i nästa video. Hör ni? Sverige. Vi ska till Sverige i nästa video. Helt, det känns nästan lite overkligt. Men jag tar ju den långsamma vägen. Jag flyger ju inte, utan det blir ju en Tallinn-Stockholm-färja. Det får ni inte missa. Men tack för att ni har tittat så här långt. Och se hur den här videon blev. Men här är i alla fall beachen i Romo. Och det är sjukt varmt. Det måste vara typ 30. Och här är man kan dyka. Det här, under här. Om någon tycker det är intressant. Om vi har några dykare på kanalen. Men det är ju faktiskt, vad är det, 29 augusti, så det, de är som svenskar, de soldyrkar in i det sista. Men vi ses snart igen. Ha det bra, till nästa gång, ciao.